Här kommer Stefan och Jonas åkande i varsin 8-10. De började åka från Sörmland tidigt på morgonen för att komma ner till Vikbolandet i Östergötland och en nostalgiplöjning där. Själva nostalgiplöjningen ska vi återkomma till senare. Där deltog ett 40-tal traktorer, så vi hinner inte berätta om det i denna del. Efter plöjningen tog sig sörmlänningarna hem igen. Leif kom med sin 2854, alltså en ombyggd 2654 med Scania V8-motor. På trailen bakom 2854 stod en 430 som drog två skär. Mats hade med sig sin 814 med en femskärig överrummare, och i gänget fanns även en BM36. Så här såg det ut när de åkte på färjan mellan Vikbolandet och Sörmland. Skyltarna ledde mot Jönåker, men några av killarna skulle längre norrut än så.